3, 2, 1! Hallå allihopa, välkomna till en video, fett kul att ha på som dön! Där, vi sitter här med Waffly, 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 vad händer? Kingen, vad händer? Det är dags med lite CSGO smurfjäm, ni har bett om det, ni har skrivit överallt bara Samuel, snälla, lägg upp en CSGO smurfvideo. Ja, nu sitter vi här i lobby, jag är inne på ett Silver 3-konto. Det här är då inte mitt konto, det är min storebrorsa konto och det är, ja, han är Silver 3 på riktigt. Och jag ska ge till han, tja Theodor, jag ska boosta upp ditt konto till Global Elite, ska jag få ditt konto? Han bara, ja, logga in. Men det han inte vet är att vi ska smurfa på det här kontot. Så tjena till, hoppas att det är bra med dig. Oh, what's up, yeah! Logan, what's poppin? It's Ludz, I'm back here with another video. And today we're gonna play some Counter-Strike Global Offensive. Alltså, vi måste ju åtminstone få varsin Ninja Diffuse, det måste vi. Men sen måste vi ändå vinna i slut så folk inte blir så jävla arga. Ja, det är fan sant. Kan inte spela smurf och bara... Alltså, ni förstör gamet för andra. Tänk efter, det är så jävla roligt alltså. Du sitter där i din etta på Södermalm och tror att du är något bara för att du smurfar i en rank som är mindre än det. Nej. Yes! Kidoki! Hello, Ian, you speak English? No, I'm... Only ruski? Yes. Ni ska på videon nu, glöm inte, vill ni ha mer sånt där på kanalen? Det är ni som bestämmer, för det är ni som har bett om det här. Jag tycker sånt där är svinkul, filma, edita, lägga upp och bara spela. Men det är ni som bestämmer, om ni vill ha det här mer, pausa videon nu och tryck på like. Det är gratis och det är enkelt, det går snabbt, jag fattar inte. Glöm inte, prenumerera, subscribe. Abonnera. En till viktig grej ni måste göra i den här videon. Det är så att Sampe har blivit blockad av Ludze på Instagram. Så om alla bara kan gå in på Ludzes Instagram och skriva hashtag free Sampe på hans senaste post. Jag tänker, Ludze blockar mig först på Steam och sen blockar mig på Instagram nu. Varför? Jag är blockad på hans Instagram. Och det enda jag begär av er är att ni går in på Ludzes Instagram och kommenterar. Eller egentligen spamman överallt. Spamman på Instagram, YouTube, överallt. Hashtag free Sampe. Jag behöver en unblock. Jag kan inte se Ludzes vackra bilder, videos och stories. Hur tror ni det känns för mig som sitter här? Det är jättetrist. Jag måste fan kolla, jag tror inte jag är blockad. Hey, what's up, senpai? Where are you from? Hello. Senpai, but it's senpai? Like Italian, you know? Italian? You from Italy? No, I'm from Africa. Italian? Hur fan kan vi matcha med någon från Afrika? Jesus, well, fuck was that? What did it mean? One middle. What is happening? Oh, jävlar. Kom igen! Ah, varsågod bomben. Oh, nej. Hallå, gang! Men planta där! Det var som du igår på A-side på Mirage. Nej, jag är inte på bomben! Jag flashar dig! Kör! Jag är inte på bomben! Kör! Jag är inte på bomben! Jag hittar inte bomben! Hello, PN. I know Russian. Okay, listen. Okay. Okay, Eddie Nakoi. Wow, pretty much everything. Hey, don't kill them. Don't kill them, friend. America, where are you from? Russia. Oh, nice. America, you know. Russian name. Nice, go. Oh. That's what. Sure. Hey, you're. In smoke, shoot. Nej! Oh, han hittar inte bomben. Han hittar inte bomben. Där. Why is your name America when you're not from America? Nice. Oh, they're on A side. Det är bra. Kolla. Nej. Han plantar där igen. Oh. Noodler from Ica. Jävlar. Oh, han plantade i smoken! Ja! Nej! Oh my god! Du fick upp en... Yes! Oh my god, ninja! You like ninja? No, he's ninja mode. Varför låter det som att alla ryssar sitter i en grotta, alltså? Ja, de sitter ju seriöst i en grotta också. Okay, listen, PN. I know more Russian words. Okay, listen. I am bomb. I... Nej! Hej, det är dags att göra en Face Clan här. Ja, vi ska se om Sampe kan skicka in sin application. Han står här och siktar, eller ja, han siktar ju inte alls, han ska ju noscopa. Men han kollar mot Jetsbane i alla fall, kan han få någon? Det är det som är frågan. Känner jag, mitt namn är Slope3 och vi är tillbaka på Twitch. Ja, spin to win som en Blade. Här kommer han, 360 noscope. Ja, han missar första, han missar andra.
Shut the fuck up. Ian, how old are you? What? How old are you? How many years have you been alive? Are you 10 years old? Vad säger han? Jag tror de är på fel. No. Nej! Han hade ingen aning om vad jag sa och så stod han bara och kollade på honom och så jag bara pidar och blev att han bara no. Blip boy. I got this, ninja, let's go! Det där var inget bra alltså. Nej, men... Det var en halv ninja. Det var en halv, exakt. Hade det varit i Global hade det varit en bra. Ja, absolut. Men det är ju Global, vi kör ju inte på våra smurfkonton. Ja, nej, exakt. Hey low gang, what's poppin? Nu då, nu ska vi börja. Go look if they can be. De kommer att skumma från mitten. Genom fönstret. Nice! Vad gör du? Bombay! Bombay? Oh! Yes! It's Ace on the way. Vad fan är de? Where the fuck are they? In the main. Oh, Ace. Oh my god, I got these guys. What's your name? Amal. Amal? Oh, jag träffade honom! No, guys, Max. Is his name Max? Yes. Oh, I like to eat Max. You know Max? It's a I like to eat. Place. Vad svär det här? B, guys. Nej! Okej, kolla. Nej! Kolla då. Åh, jag gick bakom dem typ hela vägen. Save. No, go for it, send Pazzi if you... Send Pazzi. Good. That's not good. How are you this bad? Is this silver one? I'm silver three, what the fuck? I'm silver three, you fucking noob. Dude, I've done more for this team than you've ever done in your life, okay? I do a lot behind the curtains. You did 2 kills, 0 assists, oh my god. Hey, don't call me an ass. What the fuck, man? Do you know what an ass is? Yes, but you're an asshole. The only asshole you've ever seen is your mother's when you came out. Nice, PM. Oh. Nice, you got my back. That was awesome. Oh, nice. That was awesome. Me do. You have the bomb? Yes, me do. Camp. You got the bomb. Chill. Wow, shit! Han där är ju bra! Wow! Wow! Tog han vagnen? Han var quad tidigare. Green, go to me! You like pink? Where? America, talk to your friend. Hello, where is he? America, hello! What? Han kom main. Main. Oh, main! Oh, main! Oh, man. No scope on that. Oh, my God. Bambi, guys. Hello, motherfucker. I'm bastard. PN, you're really good. How did you get so good? Hello, PN. Hello. Answer me now. Oh, fuck you. Fucking shit. That was disgusting. Jävla tryck. Jävlar, det där var bra ju. Det var en bra melodi alltså, fin i alla sånger. Lite autotune på den. Jag resmokade. Jag flashade. Snälla planta. Ja. Gör det, kör. Nej, den är inte här. Va? Jo. Den är inte i smoken. Vart är den? Nej, de plantar ju längst bak. Nej. Nej. Team, hello. Hello. Can you drop pistol? Hello. No. Just buy the fuse kit. What? Drop pistol, please. Hey, go. Hey, I bait you. Left, middle. No! For real, can I ask you, what rank are you on matchmaking? I'm seriously silver 2. I'm gonna be silver 3 after winning this game. Yeah, okay, but... Do you, are you playing like global or something? I'm silver 2. Alla silver 2 spelar som en global. How long have you been silver 2? All my life. All my life. Do you think you deserve a better rank? Of course I do, man. Amen. Of course I do, man. Amen.
Let me fucking concentrate on the fucking game. Hey, don't swear, don't swear. No HP. We can't put this on YouTube if you swear, okay? No fucking HP. Gud, det är 3 meter bredvid. Take AK, you fucking flip. Hey guys, what's your favorite food? Hey, pussy, eat pussy. Oh, nice. Pussy? I will. I'm bad. Pussy? Short, okay. Jag går på B, hela ligan går B. One go away. Orange, good luck in middle. Oj, hör mig. Jag sätter dig på lampan här och kingar lite. Nej! Fucking retard! Orange, city, one city, one city, one city, one city, one city. Son of a bitch! Okej, no scope. And a highway. Åh, nej, jag dog! Oh my god. No scope. America. Det sista. Men det var ju sen, var ju han på B? Var ju orange på B? Orange. Han är bara kod. Trick shot on. Va? Vars är han? Han kollar lite skål. Han kan vara kod. Han får inte defusa. Du får defusa. Nej, skit i. No time. I have time. Defuse man! Wow! Han lämnade gamet. Open! No! We fucked up. Surrender now. It's fucking deep. Shoot, he's no HP. You're stupid. Oh jävlar. Nej, jag träffade mig. Oh jävlar vad arg han börjar bli. Åh, minus 91 du är på. Han är så jävlar. Now we lost that round. Han är så jävlar. Han är så jävlar. Jag var ju säkert hans vän som lämnade. Du får, test. Yes. We will win. I'm pro. Oh, one A site. Okay, take the bot? Blue, go. Blue, go. Blue, I send you out. I summon you, Blue. I choose you. Blue, they're in main. They're in main. Kill him. Go. Kill him, Blue. No, Blue. Oh, nej! Orange, start play. No, don't shoot me. I will. No, han stod såhär att han duckade och siktade mig i skallen. Oh, a bird! Oh, no, it's PM! He's back! He will never be back. Så jävla sad. Den kommer bakom. 98. Alltså, jag går fan i sikt. Vad har jag för sens? Oh, nice shot. One is 2 HP. America 0560 in a 1v2 situation. Can it clutch his first team? That's a question. It's a very well-known clutch for the team terrorist. He's moving in towards T-spawn again. Where he spawned? Basic play. They won't ever expect this. He's sneaking around like a ninja. He sees one and he gets the 1D. No! America versus Agent. Can he clutch this though? Oh, he sees him! And what an amazing shot! Nice. Join Nip! Orange, you noob! My keyboard is fucking disconnected, shut the fuck up! Oh, yeah, no. Bra mollo där. Oh. Jävla vass. Fan, du har bara en klock, what the fuck? Hej! Ja! You fucking shoot him! Han är så jävla less. Han är så jävla less allt. Oh, bakom här. Fan! Nej, var det burst? Var det burst? Var det burst? Du hade inga skott upp, eller vad? Nej, jag tror det var burst. Go, America, go. De kom bakom. Jag fick botten. Är de fler där, eller? Pushing! Oh, jag out the web switch! Oh, jag dör i mitt! Go plant! Tennis me! Don't you fucking step! Oh my god, kommer som en elefant! Nej, va? Jävlar, jag fick bara ett coolt skott ändå. You pro player, man. Highway boat. Dör inte! Fuck, jag har. Jag var tvungen där. I'm gonna rush mid, you go B, okay? Okay, yeah, okay, I'm gonna watch you rush mid. Teach me how to rush mid. Vi spelar in ett håll. Vi klämmer in ett håll, kom.
kom. Nice! Kom, nej! Fan, jag hann inte. I tar. Ta nästa runda, glömmer vi innan. Nice. Är han i hålet, eller? Nice. Ja, han är i windows med det. En är B. Va? Highway och B. Look, your aim is shit. Go away. Go to me. Yes. Samuel är en MSSN situation. Kan han klatscha det här? Det är det som är frågan. Ja, detta är ju hans rank up game till Silver 4. Så det är ett väldigt viktigt game det här. Kan han klatscha det? Det är det som är frågan. Han har ju en väldigt nice profilbild. Nudelpaketet sitter där och gråter, va? Där då. Hoppa upp på röda och hoppa ner på huvans. Det gillar. Nu klämmer vi innan. Hey Orange, go to this corner. Watch this corner. Look. You can boost. Go there. We can boost. I want. Yeah, yeah, go boost. Go boost. Go boost. Oh my god, I got it. Yo. Go boost. Nej, jag kan hoppa. Wait. No, it's here. Wait. Here. Där kan han också hoppa. Nej. Oh, nej. Hey, we just wanna talk to you, okay? Don't kill. Do you see anyone? You wanna fight both of you? Why? Why are you so toxic, man? Nice. Ready out. Drop me. Yes, I will drop your fucking head. Nej. No, don't you fucking. You will get banned. You will get banned. So that's the question. Jävlar. Och dra en lowering upp i stegen här och hoppa ner. Jag tror inte han hade det. Nej. Jävlar. Nej, se, jag stängdes ner. Nej. Jo. Nej. Åh, nej. Nej. Botten. Alltså, andra laget tror att de har vunnit. De bara, yes, they got three butts now. Nice, we win. Men de ska bara veta. Ser ingen på. Snyggt. Mitt på site är någon dog. Nej, då bara en Glock. Åh, yes. Den andra också där. One hits B. Nice. Fan vad lätt. Sitter och smurfar i silver bara. Åh, fan vad lätt. Hello, America. Why didn't you talk to us in the beginning? No. I don't know. Go B. Är en stark spelare som lyckas vara kvar med oss. Nice. Woo! Easy game, easy life. How old are you? Russia. How old are you? Guys, I'm... No, I understand. Jag vet inte hur man säger. Han har ingen aning hur man säger. I'm planting default. Okay, we got this. Paddlarna! Åh, kniva! Nej! America, you go play it, you're good player. Nice job. How did you get so good? How long have you played Counter-Strike? Go be guys! Han bryr sig inte. Jag tror inte han har någon aning om vad vi säger här. Nej, jag dog! Nej! En är 52. Save! Nice. Åh! Oh! Jag plockar upp en skelvin! Ah! Jag är det. Det är spännande även fast det är silver. Nice! You can sign... I can sign your profile. Guys, go away! Nej! Det finns en bot till! Ja. Vänta, vi står bara bakom. Vi ser om man dödar blå. Vi följer med efter att han låter döda blå. Jag hoppar upp här. Så
så jävla bra. Nej. Tack så fan för att du kollade på videon hela vägen hit. Glöm inte, jag har ju droppat merch, var några veckor sedan. Men om ni vill kika in så finns det lite t-shirt, det finns kepor och allt möjligt. Sampavet.se, jag lämnar länk i beskrivningen. Waffle, det var kul att smurfa med dig och nudlar från Ica och grejer. Ja, glöm inte att checka ut min kanal också i beskrivningen. Och sen måste ni in på Ludses Instagram och skriva hashtag freesampe. Det är det ni måste göra. Hashtag freesampe, okay. Överallt, det ska vara överallt, all right. Och med det sagt, kommentera banor eller grejer, challenge vi ska göra i nästa typ smurfgrej typ såhär, ni. Ja, vi kan ju typ såhär köra bara no scopes eller bara kniv eller bara sus eller något sånt. Eller vi gör såhär, för varje runda. Okej, nu är målet att vi ska göra den här kommentaren. Alltså typ, någon ska bara, någon runda ska ni göra det här och det här. Jag menar, någonting. Skriv grejer i alla fall. Och med det sagt så säger jag bara ching chong, pling plong, ding dong, bam bam.